Tänk vilken trevlig dag, va? Många nya vänner. Som den där psykopatspindeln. Psykopatspindeln, psykopatspindeln. Lite fulare. Ganska likt. Nej, men ser man på. Undrens tid är tydligen inte förbi. En hel timme på däck och skeppet har inte gått i kvav. Det du gjorde, jag... Tack. Har inte din farsgubbe sagt att man inte ska ge sig på vem som helst? Han kanske inte är lärartypen. Nej. Han var mer överge familjen utan ett ord typen. Åh. Jag är ledsen. Det är ingen fara. Jag har klarat mig fint. Så det säger du. Nåväl, eftersom kapten har satt dig under mitt befäl här på skutan så får jag väl banka in ett och annat i din tjocka skalle så du inte ställer till något. Va? Från och med nu släpper jag dig inte utom synhåll. Du kan inte! Du varken äter, sover eller kliar dig i baken utan min tillåtelse. Inga förmåner för all del. Det kan du skriva upp, gossen min. Det kan du skriva upp.